Osynliga teatern. Skådespelarna dök aldrig upp. Publiken stannade hemma. Teatern spelade teater för sig själv. I afton, de osynligas fest. Andra pjäsen, nattlig andningsregistrering i hemmet. God kväll. Vem fan är du? Hur tar du dig in? Jag kommer från enheten för nattlig andningsregistrering i hemmet. Är du polis? Ett slags polis. En sömnpolis. Du är misstänkt för att andas på ett olagligt sätt. Är detta ett skämt? Försvinn ur mitt hem! Jag stannar. Här är min legitimation och beslutet om sömnrannsakan enligt 2 kap. 18 § i sömnlagen. Sömnlagen? Vad är det för lag? Ja, men det borde du kanske ha tagit reda på innan du började andas illegalt. Andas illegalt? Luften är väl fri? Luften är fri. Men själva intaget, andningen, måste ske i enlighet med sömnlagen. Det går liksom inte att snarka sönder luftpartiklarna hur som helst. Eller att plötsligt sluta att andas. Sånt skapar obalans i luftrummet och det är ett lagbrott. Ursäkta mig, jag fattar ingenting. Vad händer nu? Jag tänker ligga bredvid dig i natt, i din säng, och mäta graden av din brottslighet. Flytta på dig. Mätstationen måste också få plats. Nej, det här är absurt. Nu ringer jag polisen. Den riktiga polisen. Ingen bra idé. Sömnpolisen är överordnad batongbankarna. Vi jobbar direkt åt högsta ledningen på global nivå. Gapa. Aj, som fan! Elektron 1 på plats. Blunda. Helvete! Elektron 2 på plats. Så var det dags för klämmorna. Aj! Klä av dig naken. Nej! Vad gör du? Elektrod 3 och 4 på plats. Nästan klart. Ska bara snitta dig lite i halsen. Så. Mikrofon på plats vid struphuvudet. Aj, aj, aj! Detta är mordförsök. Överdriv inte. Alltså, just i detta ögonblick prepareras flera tusen människor här i landet. Och ingen har dött hittills. Jag vill inte ha dig i min säng. Är du lesbisk? Du ska vara tacksam för att jag inte är man. Alltså, vi kvinnliga sömnpoliser anses vara lite mjukare. Men bara om du samarbetar. Nu går vi och lägger oss. Jag kan inte sova med de här sladdarna och slangarna. Typiskt det är sömnbrottslingar. Ni slingrar er med 1000 lögner. Vill du så får du gärna stå och sova hela natten. Vill bara varna för att slangarna blir lite heta. Jag tar gärna hela sängen för mig själv. Bestäm dig för hur du vill ha det. Okej, jag väljer sängen. Men du rör mig inte. Klart läge. 3, 2, 1. Strömmen på. Registrering fas 1 inleds. Jag kan omöjligt sova med det här surrande ljudet. Slappna av. Snart kommer du att bli mycket sömnig. Surret söver, surret söver. Surret söver. Thank you.
Jag är klarvaken och tänker inte somna. Tror du att du kan slippa undan genom att hålla dig vaken? När du väl har somnat har du lagrat så mycket snark att ditt brott kommer upp i en helt annan straffskala. Sömnlagens strängaste straff är inte att leka med. Nu ligger du på mig. Det kan väl ändå inte vara tillåtet? Allt är tillåtet. Som leder till att förslagna lufttjuvar som du åker fast. Jag pressar sömnluften ur dig. Du tror väl inte att du kan lura mig? Kan vi inte bli vänner? Vän med en brottsling? Nej. Nej. Just nu känns det konstigt nog okej. Ligg kvar. Klart att det känns skönt. Du är ju nära att erkänna. Jag börjar gilla dig. Otillåten känsla. Jag lägger mig vid sidan av dig. Nej, snälla, ligg kvar. Jag känner en människa långt där inne. Ja, hur gick det? Tuff typ. Vägrade somna före tre. Men sen kom allt på en gång. Snarkstormar, stötandning, minuter av sömndödhet. Då är allting klart. Tyvärr skete sig. En av slangarna sprang läck och vätskan orsakade överslag i mätstationen som bara dog. Ingenting är registrerat. Ja, men för fan, sluta. Ingen får komma undan. Det har ju inte hänt på 1000 år att utrustningen går sönder. Du vet vad reglerna säger. Jag måste dit i natt igen.